Everybody's talking at me. Att få fara runt och dela ut kärleksbrev på det här viset är så fantastiskt. Nu är jag på väg upp till Välje i Norrland där getbonden Malene bor. Malene är en bestämd och stark kvinna som vet vad hon söker. När vi pratades vid sist fanns en stor längtan att hitta rätt kar att dela livet med. Och förhoppningsvis att bilda familj med. Om 4-5 år så hoppas jag att mitt liv ser ut som ett familjeliv. Gärna ett barn i alla fall. Och att man har kärleken i sitt liv. Att ha väntat på Linda sedan hon var här sist, det har ju varit väldigt förväntansfullt och lite pirrigt i magen. Och jag har ingen aning om hur många brev jag får. Det är det som är lite spännande. Man hoppas ju att det är några stycken i alla fall, så det finns lite att välja på. Att det finns den rätta där i högen. Hej Malene! Men hallå! Hur mår du? Jag mår bra. Hur är det? Bra. Och hur mår getterna? De mår jättebra. Hej getterna! Tror jag. Det ser ut så. Du har funderat en del, kan jag tänka. Ja, visst har man det. Man funderar ju över de här breven. Vi lämnar getterna. Ja, och så sätter vi oss. Ska du få se. Alltså, jag är singel i jättemånga år. Det är svårt att träffa någon när jag jobbar så här och ha det jag har hemma. För de man umgås med, det är de som alltid man umgås med. Och det kommer liksom inte in några nya. Då så. Dags för brevhögen. En fin liten hög med kärlek. Det är klart man vill träffa någon. Man vill ju ha någon att vakna upp med och dela vardagen med. Och det är något som saknas. Där har du. Spännande. Fina brev. Personligt skrivna brev till dig. Från karlar som vill ha dig. Ja, det är bra. Hejsan. Ibland har man tur här i livet. Ibland lever verkligen dagarna mot en helt enkelt. Chansen att träffa någon som dig kommer inte många gånger i livet. Spännande. Fin inledning. Ja, han ser ju trevlig ut. Det är ingen bild på händerna bara. Nej. Det är de där händerna. Ja. Ja, men vi kan väl bläddra till det här, ska vi se. Jag heter Jörgen och är 28 år gammal. Naturen med allt vad det innebär ligger mig varmt om hjärtat. Breven var väldigt personliga och alltså att folk vågar skriva så. Bara en sån sak. Det är modigt att bara ta sig för och skriva ett brev. Så det kändes bra. Han var fin. Ja, det var. Men du, var såg jag nu ändå? Jag sitter inte på. Hej! Han har ritat av sin hand. Han. Ja, är den stor nog? Ja, den är bra. Hör dyra stora händer, hoppas den här duger. Vad är detta med stora händer och dig? Ja, men det är klart. Det är bra med stora händer. Ja. En riktig kar, han är lite större, inte någon tunn människa så. Var inte han snygg? Jo, ja. Det säger du direkt. Det här, då. Ja. Arbetskläder, det är bra. Det ska ju inte vara någon som sitter inne och tittar på tv när jag är ute och jobbar. Det går ju inte. Men jag blir alldeles tårig med honom. Nu har vi ju öppnat några och du har ju ganska många kvar. Mm. Du ska välja ut 10. Det är så. Mm. Spännande. För vi vill vara med. Jag vill vara med i sommar. Roligt. När du hittar din man. Hur ska detta sluta? Ja. Det kan ju inte göra annat än sluta bra. Nej. Det tror jag. Det är klart att pirra till lite extra. Det är ju alltså det är spännande. Det är ju en otrolig upplevelse som kommer hända. Ja, nej men det här är ditt då. Ja. Jag lämnar över det helt enkelt till dig. Tack. 10 bondehunkar. Mm. Va? En sak är säker, att sommar blir det dejtande. Då blir det spännande. Ja. Det är klart det måste finnas någon i brevhögen som är den rätta. De har ju fallit för någonting hos mig, så det måste ju finnas någonting hos dem som jag faller för. Då ses vi på slottet. Ja, det är bra. Hej då. Det viktigaste är att han vill leva med mig och att vi kan bilda en familj tillsammans. Men gärna lite mörkt hår och lite mörk skäggstubb och behöver inte vara nyrakat så.